ska vi räkna ut procenter när det sker en förändring. Här har jag 7 stycken kakbitar. Hur många procent sker det en förändring om jag äter upp 2 stycken kakbitar? Du minns att när du räknar ut procenten så ska du ta delen dividerat med hela. Och nu gäller det alltså att fundera ut att vad ska du ha i täljaren, vad är delen, vad ska du ha i nämnaren, alltså vad är det hela? Det vill säga, hur många procent färre blev det nu när jag åt upp 2 kakbitar? Så det är alltså delen, den del som försvinner när jag äter upp kakbitarna. Det är det som är delen i täljaren. Och de är 2 stycken. Så i täljaren kommer det 2. I nämnaren är alltså vi jämför med vad det var från början. Och från början så var de 7 stycken. Det vill säga, hur många kakbitar färre är det nu än från början? Från början var de 7, så alltså 7 i nämnaren. Sen räknar du ut att vad är 2 dividerat med 7, så får du det i decimalform. 2 dividerat med 7. Skriver upp de första decimalerna, 0,2857. Och så avrundar vi. Tar vi med hela decimaler, så ungefär 29% färre har jag nu än vad jag hade från början. Följande ett exempel. Efter julrean så steg priset på en TV från 999 euro till 1119 euro. Med hur många procent steg priset? Så du har alltså här först ett exempel på någonting som sjunker och sen ett exempel på någonting som stiger. Här är det priset som ändrar. Så först gäller det alltså att fundera ut med hur många euro så steg priset. Det är alltså det som är förändringen som sker. Alltså 1119 euro minus 999 euro. Och det blir 120 euro. Så det är alltså det som är delen. 120 euro har jag i täljaren, i nämnaren. Jag jämför med hur många procent priset steg, alltså det som det var från början. Det är det jag jämför med. Det var från 999. Så hur många procent är det 120 från det här 999? Så tar du igen fram och tittar att vad är 120 dividerat med 999 i decimalform? Jo, 0,120 120 och så vidare. Och hela procent, alltså det här ungefär 12%. Så TVn som kostar 999 euro steg med 12%. Och det här kan du kontrollera genom att räkna att vad är 12% av 999. Och lägger du det till så ska du komma till 1119. Alltså, när det sker en förändring, oberoende om det har ökat eller minskat, så räknar du först ut förändringen och så tar du nämnaren det var först. Lycka till med procentuella förändringar.